Tyst! Det är fler på Bromma till och med. Ser du Ove? Ja. Sudlar de där jävla sträcken då? Hallå! Tack för hjälpen. Ja, jag var lite mellan problem. Ja, nu blev det så bra med den här. Så nu, det var ju jätteskönt att det stod där. Actually, Great. Nice to meet you. I'm Sabina. Very nice.